Rock här med den mycket fina landningen här på Kastrups flygplats så får vi säga hjärtligt välkomna till Danmark. Var vänlig och förbi sittande med säkerhetsbältet fastspänt, håll vår mittgång samt nödutgångar fria från allt handbagage tills dess att vi har parkerat. Och planet står helt stilla och vår kapten har valt att slå av säkerhetsbältesymbolen. Här nere så kommer vi göra